Jag vet inte om jag är den enda homosexuella mannen som har blivit avslängd i Finland. Jag drack mycket champagne. Sen hade jag mage att säga till vakterna: vet ni inte vem jag är? De bara, nej. Jag bara, nej, just det. Man ska inte använda den repliken om man inte är någonting. Lärde jag mig då. Men jag kommer faktiskt vara med i tv-program snart. Den 8 april. Jag åkte till Los Angeles och deltog i ett program som heter Anna Anka söker assistent. Så ni märker, gick det bra? Jag är här nu. Nej, men i alla fall, nu har jag tappat bort mig. Per Robin heter jag. Och det finns en liten intressant historia kring det namnet. När jag kom ut som homosexuell så sa min mamma så här: du har valt den svåra vägen i livet. Jag bara, du valde namnet Per Robin. Det känns som att vi var två om den här saken. Per Robin måste betyda homosexuell på något jävla språk, känns det som. Det kanske var det bögaste dumma namnet man kan ha. Ja, nej, jag är lite halv... Gud, det är folk överallt här. Spännande. Jag är lite halv spattig och nervös idag. Man har ju bra gig och sen har man ju sådana som är lite sämre. Oj, kortslutning. Mitt förra var ett sånt som var lite sämre. Jag tror att man kan skämta om allt, men tydligen så kan man inte det. Man kan inte prata om vissa människor när de liksom sitter i publiken nästan vid scenen. Så att publiken ser mig säga elaka saker om de här människorna. Det blir skitdålig stämning, tystare än vad det är nu. Men jag lär mig av mina misstag. Idag ska jag prata lite om horor. Så jag skulle vilja kolla av bara så att det inte så att det sitter något litet luder här i. Var det en hand upp där? Ja, men det där blonda håret kan inte vara så mycket annat, va? Nej. Du känner fan det, eller? Linda Rosens lilla syster här på första raden. Underbart. Nej, men jag har en liten favorithora, kan man säga. Hon heter Rosina. Hon var med i ett program på TV3. Det var så här, någon form av insider-dokumentärprogram. Och så, hon ser lite ut som så här Chiquita Banana-kvinnan, fast hon har inte bananerna på huvudet, om man säger så. Nej, dåligt skämt. Och så glider hon fram då och ska presentera sig. Och sen så här: hejsan, mitt namn är Rosina. Jag tycker om sex och jag tycker om pengar. Varför inte kombinera? Och jag tycker det är en härlig affärsidé. Så jag har tagit efter lite grann. Jag driver en stor blogg som är lite korthet går på att jag ligger runt så mycket jag kan, skriver om det och sen gillar folk att läsa om det, så får jag lite pengar också. Så att ja, i långa loppet så är vi väl i lite grann i samma bransch, kan man tycka. Ja, nej, så är det. Anna Anka. Hon är på något vis inne i den branschen också, kan jag tycka. Med hennes morgonavsugningar och fan allt vad det är. Och jag tror att en av anledningarna till att det här programmet ledde till att jag fick åka hem kan ha varit det jag sa till henne, att jag sa så här: Anna, jag tycker inte det är något fel med att suga kul för pengar. Själv är det gratis bara för smakens skull. Delade uppfattning där riktigt. Jag träffade en fantastisk man när jag var där nere i det här landet. Landet Los Angeles, jag vill säga. USA var det väl, ja. Och det här språket, engelska, jag tycker det är ganska svårt. Jag trodde innan jag åkte dit att jag var jävligt grym på engelska. Sen så älskade jag då den här mannen. Eller älskade, det var mitt råknull faktiskt. Ni vet, jag kan vara lite så här hyperaktiv. Jag fick diagnosen ADHD redan när jag var liten. Vem har inte det, precis? Jag visste att det skulle vara ni två här framme i sådana fall. Härligt. We love it. Men ni vet hur det är, man får, när man är liten då får man så små doser amfetamin. Nu tar du väl större doser, förstår jag. Ja, absolut. Och då får man äta lite sån medicin för att man ska kunna vara som en normal person. Så han frågar efteråt när vi har älskat liksom så här, när man, så ni vet, man ska utvärdera vem som var bra, vem som var då, eller ja, hur det var liksom. Så han bara: what's wrong with you? Och då ska jag förklara för honom bara. Och ADHD heter ju ADHD. Men det var inte vad jag sa. Jag sa, that's because I have HIV. What?
You tell me this after we have sex? Well, I didn't think it was such a big deal. A lot of people have it here in Sweden. It's... Han bara, okej. Okay. Och sen så fortsatte jag. Bara, it's actually very common among children in schools. But I think the teachers just give them the diagnose to make their jobs easier. Oh. And you think we have a bad school system in America? Ja, nej. Så tokigt det kan bli. Jag tänkte att jag skulle avsluta här den 8 april, får ni se mig på TV. Tack så mycket, Per-Robin Gustafsson, för att jag...